Varsågod. Nu är det okej. Jag heter Ann Ige och jag jobbar här i samhällsvetenskapligt centrum i Haga på institutionen för ekonomi och samhälle som är en del av Handelshögskolan som också ligger tvärs över gatan. Och jag vill hälsa er välkomna till det här samtalet som Göteborgs universitet arrangerar om en fråga som jag tror att väldigt många här känner sig indragna i, och det gäller det som nu heter skjutningarna. Här kan jag säga att jag är lite mer bekväm med att säga skottlossning, men jag ska försöka lära mig att säga skjutning. Skjutningarna i Göteborg, och det här är ju någonting som man kan diskutera, men det verkar finnas en ganska samstämmig syn. Vi räknar, man ser att det har hänt mer av det här slaget. Det här problemet har på något sätt tilltagit under det senaste halvåret, kanske längre än så. Och då har vi bjudit in några personer. Två stycken är forskare och kommer här från Göteborgs universitet. Och det ena är Torbjörn Folkby. Du är på institutionen för socialt arbete och du har arbetat med en del med sånt som vi kallar för gängrelaterad kriminalitet. Till exempel skrivit rapporter och så om detta. Och vi har också Ove Särnhede som är föreståndare för Centrum för urbana studier och som har arbetat med ungdomskultur, förorter, motstånd, urban utveckling och så vidare under ganska många år. Men vi har också Thomas Martinsson som är miljöpartist och kommunalråd med särskilt ansvar för integrationsfrågor. Också väldigt föräldraledig nu, men ändå här, och det är ju trevligt. Vi har också med Ahmed Ibrahim som är föreningsaktiv i Biskopsgården. Representant för folket som kanske vi alla är här. Och som vi är väldigt glada för att du är med här också. Så att det finns ju en viss övervikt i panelen för forskare kan man säga. Men också andra som kommunen, folket. Exakt. Ja, men... Jag ska ställa några frågor. Det är så här att det här samtalet är inte planerat att vara längre än en timme. Eftersom det inte sitter någon klocka här så kommer jag fippla med mobilen lite för att hålla reda på tiden. Jag vill lite om ursäkt för detta, men jag kommer ändå göra det. Det blir inte gott om frågor från publiken till panelen eftersom samtalet är så pass kort. Vi kommer att försöka lämna för några sådana, men vi hoppas ju framförallt att det här... Alltså, ni kommer att fortsätta tala med varandra. Det finns säkert möjlighet att prata med en del av paneldeltagarna efteråt också och så. Men nu är det ganska viktigt att få höra era bilder. Och jag tänker börja med att skicka ut frågan om vad ni tänker är problemet. Det här är inte lätt att svara på folk, men säg någonting som ni känner att det här är en viktig fråga, en viktig del av problemet, men också hur ni skulle vilja se att en lösning ser ut. Någonting som är viktigt för att få till en lösning. Jag tänker börja med att ge frågan till Thomas och jag tänker att vi vandrar hitåt sen, så att ni andra vet. Och här får ni max 4 minuter på er och ge oss problem, lösning. Och sen lösning, problem. Ja, herregud. Det kan inte vara så bra. Jag skulle börja med att säga att det här är väldigt svårt och jag tycker inte man... Jag vill inte i alla fall säga att det här är den enkla analysen av vad som har hänt och vad det beror på. Det får väl möjligtvis forskningen titta på efteråt. Vi försöker göra en politisk analys på vägen. Jag tror att jag ska vara så trist att säga att det är väl ett antal frisk- och riskfaktorer som samspelar åt fel håll. Och att det äger rum just nu, det har vi väl förstått eller fått signaler om att det har att göra med kanske vittnessituation och annat som har utlöst det akuta läget. Men det har ju i sin tur en bäring på... och kriminalitet med olika grupper. Men jag tror att det finns så att säga, färre i en del av våra stadsdelar som har samma möjligheter som andra i andra stadsdelar har. Det finns många bitar som samspelar. Försöka titta på lösningar så tror jag att det är viktigt att säga att mycket av det som görs ändå är viktigt att lyfta fram. Jag tror att det är ungefär som när FN får kritik för konflikter som bryter ut. Och det kanske man ska ha, och kommunen ska ha kritik kanske i vissa bitar i det här också. Men samtidigt så är det viktigt att inte glömma att mycket förebyggande arbete äger rum och att situationen hade antagligen sett sämre ut. Och ett antal personer till hade kanske hamnat i de här situationerna i livet där man
ta till vapen eller man blir man hamnar i kriminella kretsar eller så. Så att jag tror att mycket av det som görs ändå är viktigt, som att man kastar bort det eller tänker att det är oväsentligt. Och sen så tycker jag det är viktigt att säga, och det fick också bli tydligt i måndags på det öppna mötet som var i Biskopsgården, att politiken har inte alla lösningarna, utan att man måste arbeta mer tillsammans, men att också bjuda in tydligare tillsammans. Och det är väl en läxa vi har med oss i politiken, för det finns ingen inte tillräckligt tilltro till politiken. Och vi kanske ibland lovar ut att vi har hela lösningen, och jag tror att det måste signaleras att det här behöver jobbas på fler sätt samtidigt. Har jag en minut till? Nej. Jo då, du har faktiskt 1,5 minuter. Ja. Men du pratade om mötet i Sjumilahallen som var häromdagen. Ja, som nämnden och så har jag bjudit in till. Där kan man också säga att det som du följde upp, det var ju väldigt många olika analyser om vad som var orsaken och hur man skulle göra det. En akut sak som vi också lyft fram från politiskt håll, det är ju också mängden vapen. För det är ju en av de här riskfaktorerna. Det finns ju många riskfaktorer som spelar in samtidigt. Men införsel av vapen gör att det kan vara lättare att använda dem, även om inte det som är orsaken. Och sen en fråga till, en fundering till, det är liksom varför det alltid bara är killar som det här gäller. Så den diskussionen om ett genusperspektiv är väldigt viktigt, tror jag. Och det kan gälla överhuvudtaget i den här typen av frågor. Så jag har tyvärr inte en sån här klatschigt enkelt, för jag tycker att det blir fel att svara så på den här frågan. Okej, det finns bättre svar på reglerna. Ja, ingen väntar sig att det ska vara färdiga lösningar, men det är också ett sätt att komma vidare, att höra vad ser du som ett stort problem. Du kommer att säga saker som kanske ingen annan gör och så vidare. Men Ove, den här dåliga strategin att be dig komma med problem och lösning 4 minuter för. Ja, nej, men jag tror att det är viktigt att sätta in det här i någon slags historiskt sammanhang. Jag började läsa på universitetet 1970 och då läste jag sociologi, och sen kom jag att läsa en del andra ämnen. Bland annat jobbade jag på socialt arbete eller utbildade mig till socionom. Och under den tiden var jag alltså i Hammarkullen ganska mycket, och Bergsjön och flera andra stadsdelar runt om i framförallt norra delarna av Göteborg. Jobbade på fritidsgårdar och så vidare. Hela 70-talet, 80-talet och 90-talet hade jag anledning att på olika sätt vistas i de här områdena. Dels för mitt avhandlingsskrivande och olika forskningsprojekt och så. Och jag menar, under hela den perioden så fanns det överhuvudtaget inga kriminella gäng. Det fanns inga skjutningar. Det fanns inte den här typen av sociala eller problem, skulle jag säga. Det fanns andra problem som vi diskuterade och som vi förhöll oss till. Men det sker någonting i mitten på 90-talet. Då började plötsligt dyka upp den här typen av så att säga organiserade kriminella nätverk. Och vad är det som händer under 90-talet? Jo, 90-talet är det decennium så så här, då välfärdsstaten backar tillbaka. Då visar sig ömsa skinn och Sverige går in i ett nytt skede. Vi ansluter oss på ett helt nytt sätt till det som är den politik som råder i resten av Europa. Nämligen att vi ska bekämpa inflationen och så får vi arbetslösheten löpa. Vi drog ner, jag tror det var 150 000 jobb i offentlig sektor under den här perioden så här, från 90-talet. Det är ett omställning. Sverige ställer om, så att säga. Och jag menar, det är den skarven när de allra svagaste, så att säga, blir utan det här som var välfärdsstatens liksom skyddsnät. Det är då de måste organisera sig på något sätt, och det är då det här växer fram. Och jag gjorde vid den här tiden, var handledare för en, följde också ett MC-gäng. Vi hade haft samma situation med MC-gängen i Göteborg på 60-, 70-, 80-talet. De hade ju varit, kommunen gullade ju med dem, de hade föreningsbidrag, de hade sina kåkar och så vidare. Plötsligt så blev de samhällets fiende, just för att där kom människor att samlas som inte var så att säga delaktiga i samhället, som på olika sätt ramlade ur sammanhang. Och då pratade jag inte bara om Hells Angels, för att i Göteborg fanns det 90, vid den här tiden fanns det 19 sådana här ryggmärkesklubbar som så att säga lever, som kallar sig för så, alltså, mer sådana outsiders eller one percenters eller ska vi säga, de levde lite grann vid sidan om. Och jag var med och gjorde en studie över ett sånt här gäng och inplacerat i den sociala och ekonomiska kontexten av mitten på 90-talet. Så var det, ingen av de här killarna var ju kriminella som ingick i detta gänget. Det var 11 stycken, de tillhörde en sån här, de ingick i Göteborgs bikerklubb liksom. Och de använde ju det här som någonting som de behövde för att se till att de hade ju en lokal där de hade barnpassning på dagarna. Det var ensamstående män, killar med barn hemma och så vidare.
Så att vi får också se vilken funktion, varför växer den här typen av gäng eller grupper eller strukturer fram. Och jag menar, ska vi titta, hur många minuter har man nu? En, får vi säga då. Nej, men jag tror att ska vi titta på det här framåt, vi kan inte stirra oss och blinda på Göteborg, Sverige. Vi ser inte Europa idag som har på att koka, hela södra Europa idag står liksom, när Röda Korset går ut och pratar nu om att det är man är rädd för bröduppror. 30% av befolkningen i Grekland lever liksom under fattigdomsgränsen nu. Det var ett inslag igår om detta. Italien har nu sin situation, 42% av alla unga är utan arbete. I Spanien, 2 miljoner lever på soppköken, så att säga. Då har en situation där den här ojämlikheten som existerar i en stad som Göteborg mellan innerstad och de rika förorterna och de fattiga förorterna, den finns också i Europa som helhet, så att säga. Och det är samma åtstramningspolitik, det är samma, så att säga, mönster som växer fram här, va? Det är vi och dem. Det är liksom en polarisering som är i rum, och den ser väldigt mycket ut som den som fanns på 30-talet. Och det här är en oerhört allvarlig situation. Så att jag kan absolut ingenting om de här kriminella gängen som finns ute i de här olika stadsdelarna. Jag har ju varit mycket i de här stadsdelarna och följt det som jag har sett som positivt. Alltså, jag har följt ungdomar som dansar, som håller på med musik, som framställer sig och så vidare. Det har jag sett som att, för fan, lyfta upp kraften, forska på det. Säg att det här har vi någonting som verkligen talar om det nya Sverige som måste komma. Nämligen blandningen mellan alla grupper som bor i de här områdena, oavsett vilken bakgrund de har, va. Det är intressant, lyft fram detta liksom, va. Det har varit min grej. Och sen klart att jag har stött på, jag vet att det här existerar, men vi måste sätta in det i en kontext. Det finns, det här mönstret fyller en funktion. Jag menar, det är också så här beklagligt när politikerna upplever att de blir tagna på sängen. Det här 2001, jag gick tillbaka nu när GP ringde, bara man skriver den här artikeln. Jag gick tillbaka i mina gamla anteckningar. 2001 kommer den i de här skjutningarna i Näset. 2003-2004 kommer den här rapporten som polisen levererar, och Jenny Johansson. Den säger ju exakt precis det här som alla vet. De här kidsen ute i de många av de här förorterna som är inlåsta i de här, alltså de här killarna blir förebilder, och det här leder till den här situationen. Så att det är inget polisiärt problem, det är ett socialpolitiskt problem. Vi behöver liksom en typ av tänkande. Alltså, när man snackar om att rädda det som sker i Europa idag, så är det en ny Marshallplan. Det är en ny New Deal. Vi behöver en New Deal för Göteborg också, liksom, som verkligen vänder på detta. Vi har bostadsföretag som vi äger tillsammans med värda 62 miljoner miljarder. Och vi producerade, vad var det förra året, 290 lägenheter liksom, va? Och det är en sån bostadsbrist. Alltså, det är klart, om vi ville bryta segregationen, så klart vi skulle kunna göra det med hjälp av det bostadsbolaget. Men då måste vi ju återföra dem till allmännyttan och så ge dem politiska direktiv som driver i en linje som innebär att vi får ihop stan istället för Cleveland. Okej, det var lite för mycket. Ja, nu... Var det lite... Ja, det var 4 minuter. Var det 4 minuter? Ja, vi drar av en minut där framåt. Ja. Ja, jag tänker, som finns ju mycket förklaringar som ni föregående varit med som har pekat på, som jag också kan hålla med om. Alltså, sen tror jag som också, jag kan inte riktigt skriva under på att det här bara är ett socialpolitiskt problem. Jag tror också att det är ett polisiärt problem. Vi ser en situation där vi har dödligt våld och kallar skjutningar och sånt där. Det är som en kultur också som hyllar en viss typ av manlighet, som man kan kalla det för. Men en kultur som också bygger fruktan på våld och bygger upp en status som också är väldigt förknippad med en typ av handlingar som också är destruktiva. Destruktiva för ungdomar, destruktiva för de här bostadsområdena. De här händelserna som sker ute i bostadsområdena lever ju froda, skapar otrygghet, skapar också massa olika sökandet efter förklaringar. Och jag tror också, om man ska söka förklaringar till det som sker nu, så måste vi både titta på de grundläggande, det som man kan kalla för någon form av jordmån. Och visst, vi har ett segregerat samhälle. Vi ser som bostadsområden som flyter ifrån varandra. Det skapar en spänning i samhället. Det skapar också en minskad tillit i samhället och att söka efter någon form av stöd och koppling till och känna tillhörighet och känna framtidstro. Vi lever också i samhället där vi hyllar
Individuell konsumtion, att kunna visa sig att man lyckas i ett livsprojekt, handlar väldigt mycket om att visa vad man kan konsumera, vad man kan äga och så vidare. Som skapar också någon form av alternativa vägar om man inte ser att man har möjlighet att införskaffa sig det. Va? Sen så tror jag också att man måste titta på händelserna. Vi lever också i en situation där händelserna har en upptrappningslogik. Där den ena, om en grupp börjar använda sig av våld, om en grupp börjar utrusta sig med vapen, så är det nog ganska självklart att den andra gruppen också kommer göra det. De här situationerna av upptrappning tror jag är oerhört farliga. Där tror jag det handlar också om någon form av samarbete där polisen ingår som en självklar del. Men också socialarbetare, skola i någon form av gemensamt arbete. Ibland så får vi bilden av att ja, men nu har vi problem, nu ska vi skapa ett nytt projekt så löser vi det. Jag tror inte att det är ett nytt projekt eller några nya käcka idéer eller ens någon form av fyra bokstavsprogram från USA som hjälper. Jag tror att vi måste också titta på de ordinarie systemen. Vad finns det för processer som pågår varje dag som tenderar att exkludera vissa ungdomar från som får ungdomar att känna sig utanför, att inte lyckas och sådär. Om vi har gjort det så tror jag att vi har kommit en lång bit på väg. Sen så tror jag också att jag kan bara avbryta. Nej, inte alls. Du har 4 minuter kvar. 2 i alla fall. Men när du säger så, vi kanske ska titta på vissa processer som exkluderar. Kan du ge exempel? Jag får en känsla av att du har det. Ja, exempel. De ungdomar som vi mötte talar ju om en kontinuerlig process där man känner sig utanför i underläge, upplever tillkortakommande. Där gängen, om de nu finns, utgör ett alternativ. Många pratar om sådana saker som vi kanske, eller om man nu jobbar i skolverksamhet eller vad man nu jobbar inom, uppfattas som positiva verksamhet, särskilda undervisningsgrupper och så vidare. Där man tänker att här ska ungdomar få extra stöd och kompensera för det som man har missat i andra sammanhang. Men många av de insatserna har också en exkluderande funktion. Man upplever sig inte tillhöra, man upplever sig vara annorlunda eller ett problem och så vidare. Sen vad gäller andra insatser så tror jag att det det finns ju inte en gyllene lösning, och kanske det är som att den här tanken om att vi ska kunna hitta någon form av quick fix är ett av de stora problemen. Sen så tror jag att vi måste ha kontinuerlig närvaro i bostadsområdena. Vi måste upprätta någon form av ny samverkan. Och vilka ska vara närvarande i bostadsområdena? Där ser jag som både som krafter från civilsamhället, föräldrar och medborgare. Men också både polis och socialarbetare. Alltså vi måste, om man tar det sociala arbetet, så har vi utvecklat det till att bli ett ganska byråkratiserat arbete i många fall. Där man genomför utredningar ofta på individnivå. Men det är svårt att få till stånd insatser som kopplar samman. Hur ser det ut i bostadsområdena? Vilka umgås den här personen med? Vilken ungdomskultur har vi? Och där måste det sociala arbetet också finnas. Yes. Ahmed, du är sist här. Nu kommer jag. Right. Jag väntat länge. Nej, jag... jag valde att sitta här idag för jag ville att folk också skulle få en ny bild av vad ni säger, eller tror och teoriserar om problem. Jag tror de här händelserna, enstaka händelserna, som de säger, händer på grund av att det är personliga konflikter mellan vissa människor, och det är rivalisering. Folk vill ha mark, tyvärr. Och dessa tider, måste ni också förstå, det är väldigt kritiska tider där människor inte har jobb. Det är något man måste lägga in i ekvationen. Det finns brist på jobb, du vet. Folk behöver jobb. Och sista sagt, jag tror det är en bidragande faktor till hur vi ska se ut, hur samhället ska se ut i en hållbar utveckling. Man kan ha tillfälliga lösningar, men tillfälliga lösningar kommer inte att lösa de hållbara lösningarna. Rättare sagt, man ska inte springa ifrån själva problemet genom att lägga ett plåster på det. Jag tycker inte det är det bästa sättet. Jag tror man måste skapa initiativ som skapar mer möjligheter för människor i de här socioekonomiskt drabbade områdena speciellt.
med aktiviteter och även få människor att bli engagerade i det politiska rummet. Ungdomar, föräldrar, i de här områdena är inte politiskt aktiva. De har inte så stor vad ska man säga, kunskap kring politik och vad politik innebär i deras vardag. De tänker på att jag ska tjäna pengar för mina barn. Det är vad de tänker på. Tyvärr. Det är ganska simpelt. Jag ska inte sitta här och prata i fina termer om dessa problem som existerar i de här, i de här problematiska ställena som alla pratar om. Det är fina ställen. Biskopsgård är ett jättefint ställe. Jag har bott här i 16 år. Medierna har en kraft. Ni måste tänka på det också. Medierna har en kraft. Och den kraften är att påverka vårat medvetande till att ta ställningstaganden i framtiden. Och om vi blir påverkade utav våran miljö på detta vis som då medier utspråkar sig om, så kan det leda till just de här problematiska situationerna där människor rivaliserar och konkurrerar om snabba cash. Det är mycket film, det är mycket påhitt egentligen. Många människor som håller på med detta har eller lever rättare sagt i en skådespelarroll. Och de måste alltid liksom vara macho och alltid visa att de är macho. Och det är någon kultur som har växt i Sverige idag på grund av vad medierna alltid har liksom utspråkat sig och har velat från första början. Finns inte problemet så finns inte jobben. Så lätt kan jag ju säga. Och vi kan tillsammans alltså någon sorts av ändring kanske om man satsar på det kollektiva ansvaret, att människor i området tar sin lilla tid och fokuserar egentligen på vad vi kan göra i de här områdena. Jag tror det är nog det viktigaste. Nå ut till föräldrarna som står till grund till första skolan. Första skolan är ju första hemmet. Och det är ju där vi allihopa har blivit lärda för första grund. Så det, jag tror det är grunden där det brister, tror jag. Och sedan att man som individ kan påverka det här samhället att bli så bra samhälle som möjligt. Genom att vara politiskt aktiv, genom att vara engagerad i olika organisationer, föreningar. Jag tror föreningslivet kommer att bidra med en massa lösningar. Så länge deltagandet i de här områdena ökar. För det politiska deltagandet i de här områdena är väldigt, väldigt, väldigt få. Det är väldigt få människor som vet någonting om vad politik egentligen innebär. Och jag tror det är det vi måste fokusera på i framtiden. Att få ungdomar att se möjligheten i att kunna ändra och kunna bidra med det lilla de har. Och när vi ska prata om fråga, jag tror inte det är en... Jag säger inte att det är en polisiär fråga. Jag säger att det är en klassfråga. Jag säger att det är människor som lever i marginalen. Som vill tjäna pengar och när väl kommer till kritan så är det rivalisering i det hela. För konkurrens, det är så. Det är ett konkurrensdrivet samhälle vi lever i, tyvärr. Men du, jag tänkte bara fråga, för att du säger att ja, men människor är inte så engagerade i politik och så som du ser det. Vi såg ändå, jag var inte där själv, jag vet inte om du var där. Det var 300 människor som kom till Sjumilahallen. Jag vet inte om man ska säga att det var ett politiskt möte, men de var engagerade i att få liksom prata om det här problemet. Yes. Och så. Kan det bli bättre? Jag menar, det finns ju ändå... Ja, herregud, det kan inte bli sämre. Det kan bara bli bättre. Alltså, det är så jag ser det. Desto mer människor som vistas i de här rummen som vi alltid pratar om, så kan vi ju komma fram till olika lösningar. För vi allihopa är kunniga inom en rad massa olika sektioner i samhället. Och man får inte glömma heller att man alltid ska kunna visa folk vägen om att veta och ha kunskap kring
de olika lagarna som existerar och regelverken även. För de kommer även kunna få folk att se möjligheten att kunna påverka i olika sektioner. Men det här frågan, jag gissar att ni skulle alla skriva under på att det är viktigt att människor engagerar sig, får engagera sig. Jag tror säkert att det är möjligt att ni till och med skulle hålla med varandra om klassdimensionen och så. Men det är ändå, jag vill vända mig till Thomas här, för jag tänker att även om inte det ställdes upp som en absolut motsättning, så har det ju nämnts både som ett socialt problem, en klassfråga och ett polisiärt problem. Alltså i kommunen, vad säger man då? Vad är valet? Vad tänker man att man ska lägga resurser och kraft för att göra någonting? Är det en Marshallplan eller är det mer poliser? Nej, kommunen förfogar inte över polisen, så den frågan får polisen hantera. Jag tror att det finns ju ett samarbete mellan polisen och kommuner, eller en sorts överlämningsöverenskommelse på sätt och vis. Alltså det är ju när det gäller just det här rena kriminaliteten, när det är grön, det är en polisiär fråga. Men förebyggandet och att försöka se till så att inte personer hamnar i läge där de kan rekryteras in i kriminella kretsar, det är ju en kommunal uppgift framförallt. Så jag tror inte på det med att slå varandra i huvudet med att man är orolig, man är inte uppsidig, utan det är nog, man kan säga att när något sånt här händer så är det ett misslyckande gemensamt, så kan man efteråt titta på vad som kanske hade störst skuld, men det är nog fler som inte har lyckats. Men vad vi gör politiskt, vi har inte lagt fram någon plan på att det är så här vi ska ändra om. Som jag sa förut så tror jag att det finns rätt mycket av de metoder och det arbete som vi gör som ändå är rätt. Man kan diskutera om det är tillräckligt. Jag tror att förskolan, alltså allt från regionens arbete med barnavårdscentral, mödravårdscentral, förskola, skola, den typen av insatser, och därtill då att man försöker fånga upp de unga som tidigt visar sig vara på väg åt fel håll, eller de familjer som är på väg åt fel håll, att det fortfarande är rätt grund. Jag tror inte man ska kasta ut det och säga att vi ska köra någonting annat. I fullmäktiges budget, i fördelningen till stadsdelarna, så har vi ju, alltså vi är ju medvetna om att förutsättningarna inte är likadana. Och det är något som är ett, alltså man är inne i politiken för att förändra någonting, och det är en av de sakerna som vi var tydliga med att vi måste försöka fortsätta förändra. Ibland har vi inte alla redskapen hos oss, och då är vi inne på både nationellt och internationellt. Och där kommer vi känna bland annat olika inkomster, eller klasskillnaderna som har ökat, eller inkomstskillnaderna som har ökat, det förstärks ju genom åren, och klart att där jobbar ju kommunen, om man nu lyckas med sina redskap, i motvinden då. Men jag skulle säga att fullmäktiges budget fördelar ju inte medel jämnt över till varje person i skola, förskola, äldreomsorg, oavsett var man bor, utan vi fördelar utifrån socioekonomiska kriterier, för att vi vet om att på grupp räknat så kanske man behöver göra fler insatser eller ha större beredskap. Om det är så att det är många som har kort utbildning mellan föräldrarna, eller många som har låga inkomster, eller många som är ensamstående. Och den metoden, den vägen, tror jag är riktig att fortsätta med. Det man får titta på är väl att se om man kan hitta några ytterligare nycklar i det, eller man kan förstärka dem. Men som jag sa förut, jag tror också att vi har missat från politiskt håll att föra den dialogen tillsammans. Jag tror att det funnits en för stor tilltro till att politiken kan hantera det. Vi har redskap och de ska vi arbeta med. Bostadsbolagen ska vi försöka göra vad vi kan inom den lagstiftningen vi har. Det är inte heller helt enkelt. Men jag tror man måste öppna upp för mer samtal, kontinuerligt samtal. För tilltron till politiken, tyckte jag, kändes på mötet i måndags, finns inte. Även om de stadsdelspolitikerna känner jag ju från alla de här partierna som skulle prata. Och jag vet att de vill ju väl. De vill ju hitta lösningar. Så att man måste liksom hitta sätt att knyta samman. Och då är det inte att bjuda in ett samtal bara när sådär händer, det måste man kanske göra, men att hitta ett sätt att arbeta. Där finns det idéer från rådet för integration och samhällsgemenskap som Ove varit med i och andra, där man bygger på grannskapsgemenskap och bygger så att säga stärka föreningarna på något sätt. Och det är den typen av ingångar jag tror man kan göra mycket mer utav. Ja, nej, men jag tar gärna vid. Jag tror att det är, självklart, så är den bild jag gav var ju väldigt sådär, på ett väldigt övergripande strukturellt plan. Men jag tror samtidigt att det är väldigt viktigt att vi har den bilden klart för oss när vi diskuterar de här frågorna. Det handlar om ett Göteborg där alltså 50-60% av ungdomarna i de här områdena, det handlar om barnen och de som växer upp i de här områdena, lever i familjer som av Rädda Barnen definieras som att de lever under fattigdomsgränsen. Vi har 50% av barnen som går ur de kommunala grundskolorna eller mer som inte ens har betyg för att söka till gymnasium. Vi har en 40-45% av de som är mellan 20 och 25 år som varken jobbar eller studerar.
Vi har statistiskt så lever en man i Askim, Hovås, 9-10 år längre än en man i Hjälbo eller Gårdsten. Va? Och vi har en situation där, där medeldisponibla inkomsten har i princip legat still 1990 i en stadsdel som Hammarkullen. Medan då, om du tar det på Hovås, och det var 2006, så ligger den alltså 175-180%, någonting sånt, va? Har han ökat, va? Så det är ju gigantiska skillnader. Och vi hade ju decennierna efter andra världskriget, när vi hade också en väldigt tillväxt. Men då minskade vi ju klyftorna i samhället. Vi drog ihop samhället. Vi skapade ett samhälle som var mindre klyftor. Och så lite klyftor som vi hade i början på 80-talet har vi aldrig haft. Men sen har det dratt iväg igen. Jag säger att det beror på en viss typ av sätt att tänka om hur vi bygger samhället. Och det är det jag menar. Den diskussionen måste föras. Vad är utgångspunkten för hur vi bygger Göteborg? Och då menar jag att den här varumärkesbyggande politiken som Göteborg har hettat sig in på, där man satsar och hetar upp innerstan på det sättet man gör, så här, va? Och till exempel universitetet också betraktas som ett cityuniversitet. Hur tror ni det låter för de som bor i Angered, som inte bor i city? Universitetet är alltså inte deras. Det hör jag hela tiden. Jag har mitt kontor där. Alltså detta är ett sånt, utifrån en sån innerstads medelklassperspektiv så har vi byggt den här stan. Och det har inneburit att vi har ju gjort om hela innerstan till bostadsrätter. Och här inne bor alla de som så att säga, kan betala för sig på olika sätt. Vi har rätt utbildningsnivå, vi har rätt hudfärg, vi har rätt namn och så vidare. Alla som inte platsar här inne pressas ut i marginalen. Och detta är en medveten politik som man hettar upp. Det handlar mycket, alltså Göteborgs stad är så sugnad på att få hit alla dessa olika segeltävlingar och Bruce Springsteen och allting. Det är på något sätt det som är statspolitiken, va? Att hetta upp stan på det sättet, för det sätter igång hjulen och så ska det liksom rädda resten. Men det gör det inte, utan det ökar skillnaderna. Det är det vi ser. Jag menar att vi måste ha en politik som syftar till att jobba med alla stadens invånare. Och så bygger man en simhall i Angered, eller man gör en sån här insats som man nu ska göra. Men jag menar, det förändrar inte situationen för de som bor i Hjälbo. När jag läste väl GP idag, folk har inte råd att gå på den här anläggningen. Och det var ju samma nu när det var Hammarkullen-utställningen som Jens Jensen hade på museet här nere. Jag hade bjudit ner folk dit, för jag visste inte ens att jag fattade inte att det kostar pengar. Det kostar pengar att gå in, de var tvungna att åka hem igen. De hade inte 100 människor att gå in på den här utställningen liksom. Nej, men det är vi som sitter här inne och vi som lever i den här världen, vi tänker inte ens på detta. Vi kan inte få in det i våra huvuden att en hundring betyder så mycket. För det gör det för väldigt många. Och detta menar jag, vi måste hitta en politik som så att säga tar in hela staden. Och för jag tycker att detta är ett enormt slöseri med resurser. Alla dessa människor, alla dessa kompetenser, språk och kulturer och förståelsemodeller och så vidare, som aldrig blir en del i uppbyggandet av det som är Göteborg. De skulle kunna tillföra och utveckla Göteborg på en väldigt massa olika sätt om man hade, låt oss kalla det för en göteborgsk Marshallplan. Eller vi måste ha resurser för att sätta folk, utbilda folk som inte har utbildning till offentlig sektor. Vi har kastat ut, alltså vi har stängt ner 150 000 jobb där någonting. I hela Sverige och i och för sig, jag vet inte hur många det är i Göteborg. Men jag menar, återanställa folk, få igång samhället på samma sätt som vi tänkte en gång när vi skulle få igång samhället efter förra krisen. Idag är det lite andra förutsättningar naturligtvis, för vi har ett annat regel, inte det regelverket som vi skapade då efter andra världskriget med Bretton Woods och sådär. Men det skulle ju självklart få möjligt. Thomas har talat om för mig att han vill in här. Är det okej att inte... Kör det. Eller har du bespetsat dig nu, Tobbe? Alltså jag trodde lite grann att det var någon ordning. Ja, jag vet, jag kände att det blev så. Det var inte riktigt liksom. Meningen att det skulle rinna så. Men Thomas säger någonting kort. Jag ska vara väldigt kort. Ja. Alltså, den beskrivningen som Ove ger av hur politiken, vad vi prioriterar, jag delar inte den. Jag bara säger det. Det låter väldigt kraftigt att det är varumärket Göteborg som är det vi arbetar med. Och det är svårt i en sån här panel bara att säga att nej, det gör vi inte. Men för att det liksom blir olika bilder. Men kan man säga, lyssnar man på fullmäktiges debatter, tittar man på de politiska åtgärderna, yrkandena och sånt som vi lägger, så är det inte framförallt hur vi ska skydda varumärket Göteborg. Det är en viktig fråga som Göteborg kommer att arbeta med och ett antal aktörer finns med i. Men jag skulle säga i den politiska debatten, och det spänner över flera partigränser, över blockgränser, så är det inte varumärket Göteborg som vi diskuterar. Jag tycker att det bör förenkla hur debatten går lite för mycket.
Men vad är det som byggs i stan? Det är höga hus, det är liksom det man pratar om, och det är stora satsningar. Är det man pratar om? Eller i alla fall så läser man i tidningarna. Vad ser man liksom vanliga hus och vanliga människor? Ja, men det är kanske det man läser i tidningarna, men man kan säga att där vi lägger resurserna i staden är inte framförallt att bygga höga hus, utan det är, alltså man säger, mestadelen av pengarna i staden går till stadsdelsnämnderna i den löpande verksamheten. Det kanske inte är jättehett att skriva om det, att det fortsätter vara förskola nästa vecka också, att man gör vissa insatser, man kanske lyckas göra, lyfta personer, man kanske gör rätt social insatser från socialen, men mestadelen av pengarna och resurserna, de fördelar vi ju inte till att bygga evenemang och verksamheter. Och pratar vi evenemangstråket så pågår det ju en aktuell diskussion just nu, och där är inte partierna överens. Så det är en fråga, får vi se var vi hamnar någonstans. Men att bygga höga hus, så det kan ju vara så att man vill bygga högt för att man vill köpa in många bostäder, som vi sa det var ont om förut. Bygger man högt hus för att det ska vara häftigt, ja, då är det en annan sak. Men det är, jag tror att ibland blir det så förenklat när man ska ge beskrivningen av vad Göteborg prioriterar. För ibland blir det fel vad man än gör, fast det kanske inte är så att avsikten är att verka häftigaste stan i världen, utan eller i Göteborg eller Sverige, eller i Sverige. Utan den politiska debatten, den menar jag på, handlar om egentligen hur vi ska försöka bygga samman Göteborg, i alla fall i majoriteten. Och vi vid våra budgetar signalerar det. Så jag tycker inte den bilden är riktig, om jag bara vill säga det. Därför är jag tvungen att ge mig in. Och nu tänker jag låta Torbjörn... Jag får inte svara på det då. Nej, inte nu i alla fall. Jag måste rotera lite grann nu när vi ändå är fyra stycken samlare. Det sista kapitlet på den här rapporten vi skrev heter Handlingar har konsekvenser. Och det grundar sig egentligen på att vi intervjuade ungdomar som har varit med i ett projekt som skulle stötta dem vägen ut från brottslighet och sånt där. De hade liksom inte tänkt på att det fanns brottsoffer. De hade lärt sig i gruppen att inte tänka på det. De hade liksom inte tänkt på konsekvenserna av skadestånd, av skulder som kanske skulle förhindra deras möjligheter att bygga upp ett eget vuxen och självständigt liv. Och ibland så tänker jag som så att vi lever nästan i ett samhälle som har lärt sig att handlingar inte har konsekvenser. Vi lever som i ett samhälle där vi som kanske som inte riktigt tänker att den typen av avstånd eller skillnad mellan olika grupper inte kommer få konsekvenser. När vi vet att i alla sammanhang, eller i alla samhällen, det är stora skillnader som skapas spänningar, och människor kommer som att söka alternativa vägar. Tänker också på något som jag vet påverkar många ungdomar. Det är skolsituationen, där vi har vissa skolor i Göteborg där man har uppfattningen att här går vi som inte kommer lyckas. Här går vi som inte har haft föräldrar som har sett till att vi har bytt till en skola där man kommer att ha större möjligheter. Alltså en handling som kan vara bra på en individuell nivå, man kan välja en skola, kan vara väldigt destruktiv på gruppnivå. Jag tänker också på att de oroligheterna vi ser, och det finns skillnader som, mellan det som vi talar om som på något sätt är någon grund för oroligheterna och oroligheterna i sig, eller de här som hämndaktionerna som vi ser nu troligtvis, och den grundläggande som på något sätt jordmånen. Och där tror jag som att det som vi ser är också någon form av hot mot så som vi vill känna demokratin. Alltså en möjlighet för olika grupper att komma till tals, en möjlighet för olika grupper att känna att man får plats och kunna bidra till samhället. Det är alltså en väldigt enkel idé som på något sätt skulle svara an lite grann på det. Det jag tänker mig att politiken och politiken har en väldigt, väldigt viktig roll. Inte bara i de beslutsfattande delarna, i de konsekvenserna som kommer som på något sätt resultat av beslutet, utan också politiker som också står i samspråk med exempelvis unga personer som växer upp i olika områden. Som jag tänker som rent konkret att låta sig bli adopterad av en skolklass och följa den klassen, stå i kontinuerlig diskussion och inte komma ut med en penning på sig eller sånt där, utan snarare som diskutera hur ser ni på er uppväxt, hur ser ni på ert bostadsområde. Och man kan också som förklara så här tänker vi som politiker, så här har vi prioriterat. Så den typen av diskussion tror jag är väldigt viktig, och det är den som också bygger en sida av vår demokrati. En känsla att ens röst blir lyssnad på, och också att man som har möjlighet att stå i någon form av diskussion med andra. Yes. Ja, jag kan fortsätta. Ja, men du kanske kan det, för jag undrar om inte han är inne på det här med liksom politik, att göra, att vara med och göra. Att inspirera folk att bli mer politiskt aktiva. Jag tycker det också är, som man säger, någonting vi måste liksom sikta på.
Men jag tycker även att när vi väl pratar om de här problemen som existerar, att du, som du sa nu, att det är viktigt att politiker blir mer representativa i de här områdena också, att de faktiskt kan relatera till de faktiska problemen som existerar i områdena och sedan utgå ifrån det när de väl går och tar politiska beslut. Jag tror det är viktigt faktiskt. Men det är många grejer man inte kan hålla med om, men det är bara för att vi alla är olika. Vi har alla olika synpunkter på hur samhället ska se ut och sådär. Jag tycker från min egna personliga erfarenhet att vi måste skapa mer engagemang, även skapa mer gemenskap, för gemenskap skapar beredskap liksom. Och att folk i områdena blir mer politiskt aktiva. Det är det enda jag kan säga typ. Och när man väl ser det arbete vi gör idag i förorten, så ser man även väldigt mycket ljus. För många grupper vi har skapat i föreningslivet har ju skapat grupper som skriver grupp, som skriver krönikor då och då i media och sådär. Och så har vi nu ska vi skapa en skolkampanj i höst där vi ska involvera ungdomar i läxhjälp. Och sen så blir det även många andra aktiviteter för att då främja hållbar utveckling i samhället. Och det kan endast komma ur folket, inte politikerna, endast ur folket. Man får inte glömma första paragrafen i regeringsformen är: all offentlig makt utgår ifrån folket. Så det är det jag har att säga. Det som jag tror, jag ska lämna ordet vidare strax, men känslan är ändå, även om ni nog tar olika positioner i det där gemensamma i den offentliga sfären, vad vi ändå vet är ju på något vis att det som är det politiska rummet eller det som politiken kan bestämma över, alltså den platsen har förändrats, hur den stor den är och vilka pengar som finns där och så. Jag skulle vilja, jag vet att både Ove och Torbjörn vill komma in, men jag skulle vilja komma tillbaka till en sak som har kommit upp några gånger. Och det är det här med att, även om jag skulle säga att GPs lista här som går att få från deras hemsida, som listar de här skjutningarna i Göteborg det senaste. Det är inte riktigt klart här. Jag tror gärningsmännen, som vi gärna säger i de här fallen, det är inte klart vilka det är i alla fall. Men det verkar just vara mest vara våld mellan män som det här handlar om. Det är inte bara det. Det finns ju också till exempel det här mordet uppe i Högsbo där det ju var en kvinna som blev ihjälskjuten och så. Men manligheten i detta. Mm. Vad säger folket om det? Testosteron. Ja, men alltså, vad händer? Vad pratar man om? Vad ska jag säga liksom? Ja. Det är ju det handlar om. Du vet. Vi kan ju alla, vi kan ha roligt som sagt. Vi kan skratta, vi kan ha skoj. Men som sagt, det är mänskligt beteende. Du vet. Har inte folk pengar så kommer folk få pengar på något vis. Och de gör det med alla medel som krävs. Det är så man måste förstå det också. Du vet. Man kan inte blunda ifrån sanningen heller. Folk är, som vi alltid har pratat om, folk är fattiga dessa tider. Och de använder sig av vissa medel för att då få de resurser de behöver. Men ingen har sagt heller att det är rätt, självklart. Ingen har sagt att det är rätt överhuvudtaget. Det liv som har krävts, det är sjukt. Vi alla lider utav detta problem. Och det är väldigt många människor i inte bara de här, inte bara det här området, utan i alla förorter runt om i Sverige som lider på grund utav att de inte har den möjlighet att tjäna den peng så att de kan leva och må bra och inte behöva ta det från en annan vän till dem som bor bredvid dem, en granne till dem, en broder, en syster, en kusin, det kan vara en vän, det kan vara vem som helst. Det kan vara vem som helst, det kan vara även era söner och döttrar. Det kan vara vem som helst. Och vi måste prata om detta som att det är inget, ingen polisiär fråga som sagt. Detta är en mänsklig fråga även.
det människor det handlar om. När medier säger människor med kriminell bakgrund till någon som avled, det är som att säga ni är inte människor mer. Alltså medierna avhumaniserar människan i sig när de väl sätter en etikett på detta vis. Och det är en väldigt frustrerad också. För detta är personer man känner också. Och det är ingenting man får springa ifrån heller. Så när man väl pratar om sådana här saker så ska man egentligen förstå att det är personer det handlar om. Det är personer, det är människor. Och det är tragiskt det som har skett. Men vi ska inte prata om det just nu. Vi ska prata om lösningen. Vad ska vi göra för att kunna få en lösning till det här existentiella problemet som existerar i de här områden där folk är fattiga? Det händer inte i andra områden. Det kanske händer i centrum. Men det finns ju fattiga här med. Det finns ju tiggare som går runt här. Det finns fattiga människor som inte har pengar överhuvudtaget. Lever på gatan. Liksom. Och det, deras röst blir ju aldrig hörd i det offentliga rummet överhuvudtaget. De är också människor. Man måste leva i solidaritet med de utsatta och svaga i samhället också. Låta dem få också ta del av hur samhället är uppbyggt och kommer att uppbyggas. Eller byggas upp, bättre sagt. Ove och sen Torbjörn tänker jag släppa in här. Och sen måste vi faktiskt fundera på om ni vill ta emot några fler. Nej, kan vi inte göra det? Jo, det kan vi. För hur många händer får vi i luften? Vi börjar här och sen går vi dit. Du, vi börjar där. Hej, hej och tack, tack. Ja, jag tycker det finns väl en samstämmighet om att det finns en ökad polarisering och klassklyftor och allt det där. Men jag vill rikta min fråga till Thomas. Thomas, jag blir lite besviken över att det finns så förväntade svar tycker jag när man bjuder in politiker och pratar om problem, särskilt här i Göteborg. Att man gärna intar en defensiv position och man säger jo, läget är jobbigt men vi gör mycket faktiskt. Och det syns inte bara, men vi gör mycket. Och jag tycker mig höra dig säga det också. Och varför lyfts då inte de här goda exemplen upp mer? Kan du inte typ vara lite mer konkret i vad som faktiskt satsas? Och varför behöver man i så fall gå in och göra punktinsatser? Alltså kan man inte göra övergripande, mer hållbara lösningar i så fall? För jag vet att pengar skjuts in liksom efterhand ofta. Och jag vet att nämnden då, politikerna i Västra Hisingen, Biskopsgården Torslanda, det skedde ett mord i början på sommaren och då sa man vi ska satsa, vi måste ha en dialog, vi ska se till att det här inte får ske igen. Och så händer det ungefär 7 månader senare igen och 2 personer omkommer den här gången. Och man säger att man ska satsa, men hur gör man det? Och sen det här med innerstaden alltså, och högerbyggnader och allting. Visst att ni satsar, men vad är det som syns i medierna och vad är det som syns och propageras och marknadsförs i innerstaden om detta? Där ändå, jag skulle säga, stadens elit rör sig och arbetare bor. Alltså varför har man en så stor satsning på hela Älvstranden utveckling till exempel? Med hela det är ett stort innerstadsprojekt egentligen, Älvstranden utveckling. Man har ett stort rum, älvrummet vid hamnen och det är en stor modell över innerstan. Och besökarna som kommer dit som inte bor på runt älvstränderna kan inte se sina egna byggnader och gå därifrån ungefär. Varför kan man inte i så fall ha en mer visuell, alltså visa på satsningen och de goda exemplen som görs och minska åtminstone den här, vad ska jag säga, mediala segregationen som finns. Och så åtminstone den här visa, även liksom, ja, minska segregationen i hur man marknadsför åtminstone på den nivån så att man får en bild av att stan är större än älvstränderna. Tackar. Ja, nej, jag vill inte vara tråkig och ge bara defensiva bilder utan jag skulle säga att från stadens sida och från politiskt håll så försöker vi ofta lyfta det som görs. Jag tror att vad som sen når fram till allmänheten genom medier eller andra, det kanske kan inte vi styra över, men sådana kanaler som Vårt Göteborg som är liksom Göteborgs kommuns främsta informationskanal, där är det ju rätt mycket av det här positiva som vi försöker skicka iväg och som det finns många exempel på. Om man pratar om Biskopsgården så
Och det lyftes också på mötet i måndags där. Men man kan ju säga att Sjumilahallen är ju ett exempel på det man har satsat. Så kan man säga att om det var rätt eller fel satsning, men det är tydligen fullt alla tider och det är ändå många unga som är aktiva där. Business Region Göteborg som har lokala näringslivskontoret precis på torget. Tycker jag är ett exempel också på något man har gjort liksom, och tänkt lite längre i sikt. Det finns ju där och det finns i Bergsjön och så finns det då centrala. Och när det gäller och även i skolans område så har det ju också, det har vi gjort förstärkningar på de 10 eller 11 skolorna som haft sämre skolresultat än de andra skolorna för att som så här, be dem komma tillbaka med hur kan man gå in med ytterligare pedagogiska eller andra insatser för att lyfta. Och det verkar som Tynnered, det enda som vi hört samlat än så länge, Tynneredskolan som också har ingått i de här och som har verkat lyft sig rätt rejält. Och det tror jag, så det finns flera sådana exempel. Föreningarna är ett sådant exempel som jag lyfte förut som jag tror verkligen är en framgångsväg. Och där lyfter man ju från nämnden och från förvaltnings. Man har en bra föreningsplattform och den försöker man jobba med bredare och bättre då. Älvstranden Utveckling AB eller Älvstaden. Alltså det skulle jag vilja säga, jag håller med om att ibland finns det en risk att det blir för mycket fokus på det centrala ibland. Men ambitionen från politiskt håll när det gäller centrala Älvstaden har ju varit att inte bygga en central ny del rätt centralt i Göteborg som stänger ut och som blir liksom en inneklubb eller bara de rika. Alltså ambitionen har ju varit där att försöka bygga på ett sätt, och det är ju inte lätt att bygga så det blir billigt. Men tittar man på de dokumenten och politiska inriktningarna så är det ju allt annat än att försöka stänga ute. Sen kan man säga att nu råkar det området ligga då centralt i Göteborg och då är det klart att det kommer att ligga i centrum. Men ambitionen är ju inte att skapa ett nytt område som stänger ute. Ja, fast den får vara extremt snabb och så får du inte säga någonting utan sen går micken ner där. Så att det får vara väldigt snabbt. Ja, men trots det så bygger ju Älvstrandsmodellen på att man ska bygga nya bostäder och de bostäderna är ju 3/4 bostadsrätter. Men vi ska inte gå in på så mycket detaljer heller för att vi... Jag har en fråga till panelen med anledning av en uppgift som lämnades som jag tyckte var ganska nedslående, att en mycket hög procent av eleverna vid vissa grundskolor inte klarar att komma upp till gymnasiekompetens. Och jag skulle vilja veta vilka är de främsta anledningarna till detta. Det är en jättebra fråga. Forskningen kan inte på något entydigt sätt säga exakt vad det är, utan det är flera olika faktorer naturligtvis. Men det som man allt mer lutar sig tillbaka, börjar titta på allt mer och mer, det är det man kallar för grannskapseffekten. Alltså att det är inte egentligen problem med skolan som skola, pedagogiken eller lärarna, utan det är den hela kontexten. De här områdena som de här ungdomarna växer upp i, det kallas, de är territoriellt stigmatiserade och här skapas det en slags känsla av att inte riktigt vara fulla medborgare i det här samhället, och man ser inte på vilket sätt skolan är vägen in i samhället helt enkelt, va. Det är väldigt kort. Jag just förra året kom en bok som heter Förorten, skolan och ungdomskulturen, som försöker besvara det. Vi har varit i 5 av de här skolorna så att säga, och gjort analyser av läget där. Så att det är väldigt komplext. Men det är huvudsvaret så att säga. Det handlar inte, och det är det som också Skolverket säger i sin senaste rapport från 2012, att segregationen har skapat psykologiska effekter, nämligen motivationseffekter som de pratar om, som har att göra med att det finns en, alltså ungdomar som växer upp där uppfattar sig själva som andra klassens medborgare. Vet ni vad, jag tänker så här, det här är inte aktuellt så att liksom direktsändningen går inte bort, va? Nej, det är inte aktuellt och vi fick hit det ändå. Men jag tänkte att det var ju minst två personer till som ville ställa frågor, så kan vi låta dem göra det efter varandra och så får ni komma in med... En liten kommentar bara. Alltså när jag vill att vi ska prata i 3 timmar till, så jag är väldigt dålig på det här just nu. När vi skapar en gemensam folkskola eller gemensam grundskola så var ju det väldigt mycket en tanke att nu bygger vi det nya samhället. Det ska byggas genom skolan. Olika grupper måste möta varandra för att samhället ska hänga samman. Det som vi ser nu är att vi har en uppdelning mellan olika grupper och den sker väldigt tidigt.
och den typen av psykologiska effekter, eller effekter rent av att de mer studiemotiverade kanske dras, går till andra skolor, gör att vi får en negativ utveckling i vissa skolor. Och den upplevelse av att här går vi som inte har lika stor chans att klara oss, den är, har en väldigt stor kraft. Nu skickar vi den neråt här. Alltså, ni får ju naturligtvis rösta med fötterna och gå när programmet... Nej, det är faktiskt du som ska ha... Jag vet inte vad du heter. Lena heter jag. Nej, det var bara en liten... När vi var inne på det här med bostäder och segregation så finns det faktiskt en del, och det är när vi bygger dyrt i Göteborg, så kan socialtjänsten inte låta de som har försörjningsstöd bo där. Och det är ju beslut som vi tar i vår kommun, att det är en hyresnivå som vi inte får använda i de... Och vad gör vi då? Då stärker vi verkligen bostadssegregationen. Så det här är ju någonting som vi skulle kunna rå på utan att ens bygga massa hus. Och då vill jag gärna att du får med. Ja, hej. Jag har arbetat inom grundskolan sedan 70-talet och även i Angered och Hjällbo och där ute, Hisingen, även i centrum och så vidare. Och arbetat med SFI, svenska för invandrare, cirka 10 år, så jag tycker jag har lite vana. Och jag kan ju tycka att man får börja alltså med de små på dagis, på förskolan. Men inte frågan om bara vad ska vi få eller vad kan vi ge, utan att vi läser gemensamma sagor, att vi gör saker tillsammans där vi tar del av varandras kulturer. För detta är inte enkelt, det är verkligen inte svart eller vitt. Det är olika språk, det är olika religioner, det är olika kulturer, det är olika syn på en massa saker, det är olika mat. Det är inget quick fix det här, utan det är ödmjukhet och kärlek. Alltså våld är oacceptabelt, och det tycker jag man får ta med barnen väldigt tidigt. Det är oacceptabelt, och känner jag impulser, då får vi ta till skratt eller någonting annat. Man får uttrycka sin frustration och så vidare, men aldrig med våld. Och detta gäller inte bara i vissa samhällsklasser. Det finns våld i alla samhällsklasser. Och det är väldigt tröttsamt att höra om rika och fattiga hela tiden. För man kan ha ett rikt inre också. Och jag tror man får sluta att se sig som offer. Vi har alla ett eget ansvar. Alla människor har väldigt mycket att ge. Men vi måste försöka hitta de goda delarna. Och det är, som jag säger, sagorna, musiken, konsten, ordspråken. Det finns så mycket som förenar, men det tar tid. Men nej till våld och ja till kärlek. Ja, nu tar jag. Så jag har jag alla mikrofonerna i hela rummet. Här har vi fördelningspolitik. Är det så att... alltså, du fick ju väldigt kort där, Torbjörn. Jag har fått lite okej för att vi kan dra över. Och ni får, ja. Det finns en sak som jag tror är viktig. Och jag som kopplar lite grann till den rapporten som Ove nämnde tidigare. I den rapport som heter Rekrytering till kriminella nätverk. Sånt där, som var en underrättsrapport inom polisen. Då sa man att vad har en 17-åring för, som börjar intressera sig och blir attraherad av gängen, för chans egentligen? Och jag tror att den är, alltså, å ena sidan så kan jag tycka att ja visst, det sätter fokus på en fråga som är viktig att diskutera. Men å andra sidan så tror jag att den typen av formuleringar är oerhört farliga. Om man tittar på hur många ungdomar som är 17 år från Gårdsten som blir kriminella, som kommer in med i gäng, så kanske det rör sig om ett par procent. 2, 3, 4%. Och vi tenderar att skyla undan alla de som faktiskt lyckas bra. Vi tenderar att inte se dem som resurser. Vi tenderar att förstärka just den bilden som vi till alla på alla sätt försöker som motverka. Och det tror jag är en... Stefan Edman är ju känd miljödebattör. För några år sedan så pratade vi om försurning, för då skulle skogarna dö av försurning. Han pratade att det värsta försurningen kanske inte är den som drabbar skogen, utan det är den som drabbar våra mentala sinnen. Där vi tänker att det är kört. Där vi tänker som att nej, men det är ingen idé att göra någonting. Jag tror att den typen av svartmålning, den typen av utpekande av vissa grupper som problem, där vi inte ser människor som resurser, där vi inte som frågar vad kan du bidra med, vad är din styrka, där vi tenderar att möta varandra som problem, där är vi väldigt farligt ute. Och lite grann kan man säga att vi är en del av det på, i den här diskussionen. Så att det är viktigt att se den delen också. Thomas. Han gäller att passa på, för nu går tiden ut och massa frågor. Jag har blivit liberal här liksom. Ja. Tiden har gått ut. Ja. Kan man säga några korta avslutande grejer för min del, så släpper jag av säkert. Ja. Jag tänkte bara på det här med skolan. Det är några frågor som hänger, eller som inte hänger i luften, men man skulle gärna kommentera bara. Skolresultaten.
lyfter du. Och en orsak som jag tycker man inte ska överdramatisera, men vara medveten om, det är ju också beroende på när personen kommer till Sverige. Om man har flyttat till Sverige och kommit flera år in på skolåldern, så är det ju svårare att hinna ifatt till skolan är slut. Och det tycker jag att vi är lite dåliga med att säga, att det är inte så himla farligt egentligen. Frågan är hur vi ska hantera så att man liksom då hinner få ifatt det. Eller om man så att säga något år eller ett par år till, vad som behövs för att hantera det. Och det kan vara studievägledning på modersmålet, som jag ju vet är en metod, och där försöker vi förstärka, men olika vägar. Men jag tycker att ibland så överdrivet, alltså blir det, ska inte vara så att man säger att ja, det beror på att folk flyttat hit och därför kan vi inte göra något bättre av det. Men jag tycker inte heller man ska åt andra hållet och säga att det är katastrof, för klart kommer någon i sjuan till Sverige, så det är ju jätteglädjande att de kommer hit, men de kanske inte hinner färdigt i nian, och det är inte jättekonstigt. Så jag tycker man måste ha med det också, annars blir det så väldigt negativ tolkning av siffrorna. Sanningssinne med de siffrorna, och det är Bo Malmberg som är kulturhuvud och som har forskat på detta, visar på att detta har ju varit en av invändningarna som Björklund har haft till exempel mot den här diskussionen. Och det som Malmberg visar är att det är ju aldrig mellan 3-4% i den totala populationen när man gör den här typen av mätningar som har den bakgrunden. Och i vårt material på de skolorna vi var, så var det också 3-4% som så att säga hade varit där kortare än 4 år. Så det är liksom, det är, även om du lägger in den komponenten, så förklarar inte det de här strukturella så att säga skillnaderna. Nu har jag schysst tog av mikrofonen till någon som inte tycker samma som... Nej, jag sa inte heller att det var hela orsaken, utan jag tänkte att det var ett komplement till det svaret du gav. Jag delar den uppfattningen att det finns en hel del andra orsaker som ligger bakom. Sen så det med manligheten, för där blir det kort. Vi har varit inne på det sen så försvann det igen. Men det tycker jag också är en sån här signal på att långsiktigt arbeta för att diskutera eller ifrågasätta mansrollen. För det är så att flest män... Av de som begår brott så är det flest män, även de flesta männen aldrig begår brott. Och av de som slår eller misshandlar så är det flest män, även de flesta männen aldrig misshandlar. Och där är det ju sånt här arbete som kan kännas väldigt långsiktigt och inte så där alltid uppfattas som så viktigt. Men som genuspedagoger i våra förskolor och skolor, och det arbetet som på sikt tror jag ger resultat. Det händer tyvärr att man inte liksom, tycker jag, uppskattar det tillräckligt och inte riktigt ser vilken effekt det är tänkt att ha. Men det kan ha jättestora effekter kanske 15-20 år senare. Och dessutom har det visat sig att vara lugnare i förskolorna och sådär när man arbetar med det så. Och en sista punkt om man hinner med, får vi ändå på övertid. Så tänkte jag på det här med hyresnivåerna. Alltså, jag tar gärna med mig det exakta tipset. För det du är inne på är att de nivåerna vi säger är okej att lämna ut stöd. Ja. Och det är jättebra, så där måste vi försöka, ja. Så det är sådana grejer vi letar efter. Vi letar ju efter också sätt att försöka, för jag sitter i framtidens styrelse, alltså bostadsbolagens moder där. Och det låter lätt att bygga mer, fast det är ju det vi försöker. Vi försöker hitta sätt, både platser att bygga på och också att bygga med lägre avkastningskrav. För vi ska fortfarande någonstans förhålla oss då inom lagstiftningen, som är mer inne på att vi ska ha marknadsmässiga eller jämförelsebara. Men vi försöker bygga mer. För bostadsbristen är ett jätteproblem, och arbetslösheten som vi också på olika sätt genom ungdomsarbetsinsatser och sånt försöker underlätta. Och det har vi ägt rum i flera år. Man säger, sommarjobben och liknande arbete, det är ju inte något som kommer just i år, utan det har varit flera år. Kultursommarjobbare, som jag tycker är jätteviktigt. Jag fick en fråga på mail för några veckor sedan att det var en rätt meningslös sak. Jag tycker det är en fantastiskt viktig sak. Ja, det är en positiv sak, eller hur? Ja. Nu tänkte jag skicka till Torbjörn och sen till Ahmed, men är jag taskig då eller? Alltså, har jag missuppfattat? Ville du säga något? Det är inte taskigt. Ja. Men du kan få den. Right, du kan sitta. Nej, några avslutande ord. Alltså, den kanske mest kända brottspreventiva forskaren Farrington sa, nämn tre saker som är viktigt att satsa på i brottsförebyggande arbete. Skola. Alltså det lägger grund och det där, men det är också i skolan som olika uppdelningar, och det är också i skolan som en känsla av att inte lyckas också skapas. Så skolan är viktig både som skapare av möjligheter, men också skapare av minskade möjligheter. Så där är ett oerhört viktigt område. När man hamnar i en situation om man har etablerade territorium och slåss och att man får en mer befintlig våldssituation, så finns det som framgångsrika exempel på att man har skapat olika typer av förhandlingslösningar. Och som ni lovar att sluta med våldet, så kan vi erbjuda de här typerna av insatser som har visat sig ha bra resultat, inte minst i USA då, som kanske är svåra att översätta, det vill säga.
Jag vill också peka på vikten av det förebyggande arbetet. Där, det handlar inte bara om att säga exempelvis att vi behöver mer fritidsgårdar. Vi behöver fritidsgårdar som fungerar bra med väl utbildad personal som driver en strukturerad verksamhet. Så att, att ha en sak är ju en sak, men att, att den bedrivs på ett bra sätt är en annan sak. Sen vill jag bara peka på ett litet tips. Vi har varit lite involverade i Göteborgs nya brottsförebyggande plan. Det är lite intressant tycker jag att den planen ändå att man pekar på, inte bara som konkreta insatser till olika svårigheter, utan också försöker ändå koppla dem till någon form av analys omkring hur ser Göteborgssamhället ut och vad är det som vi måste arbeta på olika nivåer. Så att den som är intresserad mer så titta gärna på det programmet när det kommer ut och kanske synpunkter på det. Tack! Nu är frågan om, ska vi ge folket sista ordet? I sådana fall får du prata nu. Ja, men då får du säga någonting nu så får Ahmed... Ja, sista. Alltså, om jag sa förråd så är det. Det vet jag inte vad du sa. Du sa nog plan du menade väl det antar jag. Ja, för det var inte. Jo, nej, men jag skulle komma tillbaka till en sak som Torbjörn nämnde och som jag tror är väldigt viktig och som aktualiserades i samband med den där rapporten 2003-2004 när man utredde på polisen, alltså de här skjutningarna som var då 2001 och så. Och det är väl lite grann det här att man skriver på det sättet som du beskrev. Jag själv slogs av det, alltså det här att man tenderar liksom lite grann att blåsa upp det här på ett sånt sätt. För det, du visar ju i någon annan rapport där att det handlar ju faktiskt om de totala antalet individer som man hade kartlagt och så vidare som var inne i den här typen av kriminal. Det var ju så extremt få, det handlar om ett par procent. Och jag tror att det är viktigt att ha klart för sig just detta att vi inte skapar en sån här demoniserar de här unga i de här områdena på det sättet och gör dem, alltså att alla är någon slags med i kriminella gäng, för det är liksom, fortsätter det här så om två år så har vi den diskursen liksom. Att är man i, bor man i Biskopsgården eller Hammarkullen så är man oundvikligt med i ett kriminellt gäng, man har gått omkring med en k-pist eller något sånt där va. För jag får ju bara det att jag åker upp till Hammarkullen och har mitt kontor där så kommer folk och, hur vågar du åka till Hammarkullen, har du skottsäker väst på den här åker? Alltså det är den här bilden finns redan och den här diskussionen tenderar liksom att förstärka det och det tror jag är oerhört viktigt att vi inte hamnar där. Och det är därför jag tycker det är så viktigt att vi också uppmärksammar allt den energin, kraften, det positiva. För det finns så grymt mycket som är så mycket sunt och som är så, jag menar nu har vi pantrarna här idag eller från Biskopsgården. Det är ju ett så jävla, jag menar det är ju en gåva från himlen när man tänker efter. Vad är det som händer? Ungdomar i Biskopsgården som är 16, 17, 18 år börjar liksom ta sin egen situation på sånt allvar att man ser hur kan vi förändra vår situation och börja gå tillbaka till de svarta i USA på 60-talet för att hämta förebilder för hur man jobbar va. Detta är ju en enorm liksom, alltså det visar på att de har ju både fantasi och historiska kunskaper och teoretiskt intresse och allt detta så här, som vi efterfrågar men som skolan inte levererar, men det kommer någon annanstans ifrån va. Och det är det som jag tycker är så häftigt med det här. Och det finns ju inte bara nu i Göteborg utan det finns ju runt om. Och det som håller på att hända tror jag så här. Det som krävs och det som pantrarna bland annat står för. Det är ju det här med folkbildning. Alltså vad vi behöver egentligen i de här områdena. Det är ju liksom en bredare bas. Vi tänker så jävla elitistiskt när det är utbildning. Jag har varit på konferens idag på GU. Hur man ska hitta strategier för att sätta GU på kartan. Precis på samma sätt som kommunen hela tiden pratar om att sätta Göteborg på kartan så ska GU också sätta sig på kartan så här va. Och det är alla de här elitistiska lösningarna spjutspets, alltså nu är man ju som samhällsvetare, man räknas man är inte ens intressant i det fältet utan det är bara medicinare och teknologer och sånt va som räknas. Och det jag tycker att för att det som hände mellan 1930 när Sverige var en av Europas fattigaste länder och 1980 när vi var en av OECD:s rikaste länder, det var inte bara att vi fasade in det i en industriell utvecklingslogik liksom som vi kunde tjäna på, utan det handlade också om att vi hade ett folk så att säga, som var utbildat och som uppfattade sig, alltså hela folket reste sig och marscherade med i en vision om att bygga någonting tillsammans va. Och det är det politikerna måste se till att skaffa. Vi måste ha det då, en dialog mellan politiker och människor där vi säger, vad ska vi ha samhället till? Vem är det till för? Hur ska vi bygga detta? Och då måste man så att säga, okej, vi äger detta kommunala bostadsbestånd. Men varför har vi ingen makt att påverka?
Det finns massa regler och lagar som har med EU att göra, andra saker som begränsar våra möjligheter. Låt oss bryta loss ur det. Vi skapar de investeringsfonder vi behöver för att göra alltså det är liksom Sverige, Göteborg, Sverige är det enda land som inte har begärt anstånd med den här, till exempel den här lagstiftningen när det gäller EU. Alla andra länder har alternativ när det gäller boendesituationen till den kommersiella marknaden. I Sverige, Göteborg har vi inte det. Och varför vi har inte begärt något anstånd från EU med att alltså undvika den här typen av lagstiftning. Så skulle vi få det, skulle vi också kunna göra den här undantag och bygga socialt. Men varför gör vi inte det? Jo, det är så i Sverige att vi är precis lika på samma sätt som på 60-talet när vi körde liksom den här moderna, vi är det moderna Sverige, så är vi idag det mest nyliberala. Och det gäller skolan, det gäller socialtjänst, det gäller alltihop liksom, vården och omsorg. Och det förstår jag bara inte. Utan det måste vi ha en dialog med politikerna. Nej, då får det vara en gräns, det får sättas en stopp här alltså. Och så får vi tillsammans sätta oss ner och ha en vision för hur bygger vi det Göteborg som inkluderar. Och då måste vi... Ja, just det. Och det är det jag menar, det är tillväxtlogiken här som är... När man pratar, jag menar inte heller att ni sitter och pratar varumärke hela tiden, men utgångspunkten är ju synen på hur kommer tillväxt till stånd. Och där är det liksom den visionen om varumärkesbyggandet som är, det är kärnan i det tänket. Och där är det vissa grupper som är de som drar det lasset liksom. Och det menar jag, där måste vi tänka om. Vi måste inkludera alla de andra grupperna av människor som idag står utanför och som är dagens begåvningsreserv som man pratade om på 60-talet. Men där borde man då på nämna väldigt kort att i Göteborg har vi tagit initiativ till att titta på om man kan arbeta fram social housing, eller det ordet har blivit väldigt känsligt, eller det är ju känsligt, men affordable housing och så. Det har ju tagits initiativ i Göteborg för att jobba med den frågan, fast det är en nationell fråga, så jag tycker nog ändå att det är något som har lyfts just här, för vi ser att det är ett redskap vi inte har i dagsläget. Ja, men vi har ändå Så, vi måste också på något sätt, vi har bett er att komma hit under en viss tid. Yes. Och nu ska du få... Ja, jag vill bara säga, jag har fått en inblick på vad ni pratar om också. Det är liksom en grej jag diskuterar om varje dag liksom, hemma och sådär. Och det är någonting vi också måste utveckla i vårt arbete. Vi har ju sett nu att vi har fått väldigt mycket respons ifrån politiker och stadsdelsnämnden och tjänstemännen i området i Biskopsgården. Men jag tycker det är viktigt att faktiskt fritidskortsfrågan är väldigt viktig i de här områdena också. Mötesplats för ungdomar är väldigt viktigt. För att det är ju där liksom ungdomar hänger. Jag vet att ungdomar ska hänga ute på torget. Det fungerar inte överhuvudtaget. Så vi drev en kampanj och vi har fått igenom nu att fritidsgården kommer öppnas i oktober. Uppe på Biskopsgården. Tillsammans med människor i området. Så fick vi då det beslutet. Och det är i alla fall gynnsamt att det ska ske. Att mötesplatsen ska öppna för ungdomarna så de slipper hänga på gator och torg. För jag tror... Det är också ett stort problem, för att ute på gatan så är det ju, ja, som vi alltid snackar om, det är quick fix. Pengar, snabba pengar. Och det... Ja, självklart. Och de kan ju lära sig det på fritidsgården också. Det är ju mötesplats där människor utvecklas som individer i samhället. Det gjorde jag själv när jag var ung. Så jag säger att det där är nog det bästa sättet. För att få bukt med problemet. Sen även skapa politiskt engagemang genom sociala aktiviteter. Som till exempel Harakat som vi hade. Vi hade några gäster här som var också gäster där borta. Och lyssnade och tyckte att Harakat var ett bra forum. Det var ett utbildningsforum som vi hade i författarna faktiskt, där vi bjöd in politiker, tjänstemän, media, skribenter och massa stora sektioner som var där och diskuterade om det problem, existentiella problemen i områdena, lalalalalala. Ni vet hur det fungerar. Harakat heter det betyder rörelse på arabiska och så. Där har du ett nytt ord i ordförrådet. Det är bra. Exakt. Och jag säger också, eftersom att vi alla, när vi bor de här områdena. De här områdena är multikulturella. Det är kulturer från hela världen.
har vi mötesplatser för människor med de här olika kulturerna, så att det inte blir en splittring, för föreningslivet i området är också splittrad. Det finns flera olika föreningar, men de är splittrade. De har ingen gemensam plats att träffas och mötas upp och diskutera om de faktiska problemen som existerar i deras vardag. Och även få människor, föräldrar och lärare att delta aktivt med ungdomarna. Vi deltar aktivt, ideellt. Vi får inte pengar för det vi gör. Vi gör det oavsett ifall vi inte får pengar eller inte. Vi tar vår privata tid, går ut och diskuterar med människor. Det tycker jag politikerna borde nyansera mer. Gå ut. Fan, du är en privatperson, du är en människa. Du är inte en etikett, du är en människa. Vi får inte avhumanisera oss själva. Vi är fan inte robotar, vi alla är människor. Och om vi ser ett problem så löser vi det tillsammans. Det, oavsett vad det är för problem. Om vi inte löser det tillsammans så kommer vi aldrig kunna lösa det. Det är så jag ser det. Och exkludera inte förorten. Förorten är en del av samhället. Förortskulturen är en del av svenska kulturen. Inse det. Det är en del av svenska kulturen. Det är fortfarande Sverige. Fan, vi får inte glömma bort det. Och plus, vi alla här som är här idag, även ifall ni inte kommer från de här områdena. Så jag tycker personligen att temat skjutningar var det, va? I Göteborg. Jag tycker det var så bra namn för det här temat. Jag tror möjlighetspunkten eller någon sorts utav, vad ska man säga, upplyftning kan vara en bra grej och i framtiden, tycker jag i alla fall. Så man inkluderar alla. Jag hoppas nästa gång ni bjuder mig så kommer jag dra hit några ungdomar ifrån förorten och så kan diskutera om detta. Jag tycker det är viktigt. Tack så jättemycket faktiskt. Tack så jättemycket. Tackar. Tack verkligen. Ja, tack till er alla som var med, som stod ut med att det blev lite för långt. Göteborg. Tack så mycket. Tack för att ni kom hit. Oj, oj, oj.